Offside! Vadå offside? Ja, men min linjedomare säger det. Det finns ingen linjedomare. Ja men, kom igen, du kan få en frispark. Gult kort! Du kan inte ta bollen med handen ju. Jag har lätt spela fotboll där längre. Jag kan inte döma och spela samtidigt. Ja, du kan inte gå på planen innan matchen är slut. Man får väl inte lämna banan för tidigt. Va?